Får jag bocka med att tacka för att du ville komma och introducera till Vinken och Anita. I en sista, tämligen festlig inspelning tror jag att det ska bli. Den kommer här. Hej allesammans. Vet ni vad jag gör? Jag pluggar. Nej, jag har inte börjat skolan på riktigt inte. Jag tycker ju nämligen att det är så härligt här på västkusten. Nu har snart alla tagit ut sina segelbåtar. Och sommaren är snart här. Och Televinken är ute och seglar, må ni tro. För han har pluggat sånt här. Och nu ska jag överraska honom så att jag kan allting om båtar när han kommer tillbaks. Och han är ute och seglar någonstans på havet. Jag har sjökort här, förstår ni. Jag har böcker som talar om hur man ska göra. Om kompassen, för det ska man ha när man är på sjön. Och rätt och vett på sjön så att man ska ha flytväst. Allt det där har jag nu. Ja, det är så mycket att hålla reda på. Tror ni han blir överraskad? Jag ska se om jag kan se honom någonstans. Jag ska ta öppna fönstret här. Åh, skönt det. Nu ska vi se. Där har jag honom bestämt. Där är han. Det är allt bra att ha den här kikan, för utan den skulle inte jag se till vinkeln. Ja, han kommer nog snart, hoppas jag. Och då, förstår ni, ska det bli skojigt att se om han kan svara på frågor som jag tänker ställa honom. Har du en aning om vad det här är till exempel? Och innan jag förstod vad det här var med hjulen som snurrar, att det är ett block, och genom blocket så ska repen gå till segeln. Mm. Tror ni han kan det? Det bör han ju kunna, för han är ju faktiskt ute till sjöss nu. Och det här är sista programmet som vi ska vara med i nu också, så att vi kan väl ha lite examen. Mm. Ska vi ha det? Nu tror han börjar närma sig faktiskt. Och nu kommer han snart. Och vad bråttom han har, han hoppar ur båten här. Nu ska vi se, nu kommer han nog in och berättar hur det har gått. Jag ska stänga fönstret. Hur är det? Nej men, är du trött eller vinkel? Åh, ta min flytväst. Ja, jag ska ta, har ni sett hans fina flytväst? Åh, det är vilsamt på sjön. Är det vilsamt på sjön? Jag trodde du hade haft det rätt. Det är lugnt avkopplande. Ja, men varför låter du så andfådd då?